Välkommen till Patrik Hoffbauer, TDS vd. Roligt att ha dig med. Hur sammanfattar du själv rapporten och kvartalet bakom oss? Ja, men god morgon och tack för att jag fick vara med er här. Som ni säkert till så inledde vi året på ett väldigt bra sätt. Vi hade en bra start på året och vi byggde upp ett momentum där som vi fick med oss in i andra kvartalet. Och det vi ser nu i andra kvartalet är att våra tjänsteintäkter, precis som du nämnde, växte med 2,8%. Och alla länderna är med och bidrar och det var faktiskt den högsta tillväxten på 4 år. Så vi är väldigt nöjda med det. Och vi ser också att vi får med oss EBITDA och även det fria kassaflödet. Så överlag väldigt mycket i linje med våra egna planer. Inga stora överraskningar skulle jag säga överhuvudtaget. Dessutom så är jag väldigt glad att se att kundnöjdheten som jag pratat om i flera kvartal fortsätter att öka. Och såklart att det är väldigt viktigt att våra kunder är mer och mer nöjda med de produkterna och tjänsterna som vi levererar till dem. Så en väldigt solid och rapport i stort sett i linje med våra egna förväntningar. Nu får du drilla mig lite, jag läser snabbt här. Kassaflödet minskade lite, du pratade om det positiva ordalag. Ge mig lite mer kontext. Ja, men vi hade i första kvartalet så kom vårt kassaflöde in bättre än vad som var förväntat. Och det är fasningar mellan kvartalen och mycket beror på working capital. Och vi trodde att vi skulle ha tuffare kvartal när det gäller working capital det här kvartalet. Men det blev lite bättre tillsammans med att vi har högre tjänsteintäkter och högre EBITDA. Och så blev kassaflödet lite bättre än vad vi själva förväntat oss. Och när vi tittar nu på det första halvåret hur vi ligger till mot helåret så känner vi oss väldigt trygga med att leverera på den outlooken som vi har lagt för helåret med 2% på tjänsteintäkterna, med 3% på EBITDA och med ett kassaflöde på ungefär 9 miljarder kronor. Så överlag känner jag mig väldigt trygg i den leveransen. Men det är mest fasningar på din direkta fråga mellan kvartal som gör att det blir så här. Stort tack. Stämmer det att jag ska vara mest orolig över Norge och Finland när jag läser era rapporter? Och kan du ge mig en kort summering hur det går? Ja, delvis. Så tittar vi på marknaderna så går Sverige fortsatt väldigt bra. Det är en lokomotiv för oss, det är viktigt för det är den största marknaden och består nästan av hälften av vår affär. Så det är såklart väldigt viktigt. Baltikum ska jag säga, Estland och Litauen går alltid lika bra. Och i Norge nu så ser vi en acceleration på intäkterna där vi växer med 4,1%. Och vi hade länge sagt att vi har nu de olika byggstenarna klara i Norge för att starta tillväxt igen. Och vi har ett bra momentum där nu. Vi har en ny ledningsplats och vi har bra momentum i affären, vilket jag är glad över. Så Norge känns som att vi är på väg att vända. Vi ska fortfarande ha lite tålamod, det kommer ta lite tid, men vi ser goda signaler därifrån. I Finland lite tuffare, där marknaden betydligt tuffare. Och där ser vi att vi har lyckats stabilisera verksamheten, både när det gäller kunderna och när det gäller våra finansiella resultat. Och det är väl första kvartalet på länge som vi inte förlorar marknadsandelar i Finland. Och det är glädjande för oss. Men det här är vi ju beroende av att marknaden ska fungera rationellt och det hoppas vi att det kommer göra framåt. Låt oss se. Men vi ropar inte hej för tidigt. Men som det här kvartalet så har vi stabiliserat Finland. Men låt oss se framåt. Ni många i er bransch, eller ni är för många i branschen och ni äter upp varandra. Det gäller Telia också. Integrationen av Bredband2 löper väl på om jag läser rätt i rapporten. Hur få måste ni bli? Kan du ge mig en kort men filosofisk och framåtblickande konsolideringsspaning? Ja, men om man zoomar ut lite grann, det är den stora frågan som hela Telekom Europa pratar om, det är att man ska gå från 4 operatörer ner till 3 operatörer i varje land till start. Vi är ju i grund och botten en volymbaserad affär. Vi har stora investeringar som vi vill sprida ut över många kunder, så där har du logiken. Vi har sagt väldigt länge på vår strategi att vi ska vara i de marknader vi är idag och i de marknader vi är vill vi vara 1 eller 2 och vi vill stärka våra positioner. Och det har vi sett och vi har sålt ut saker som inte har med kärnverksamheten att göra och köpt saker som har med kärnverksamheten att göra. Och i Sverige då så betyder det att vi köpte Bredband2, vilket var ett lyckat värv för oss som vi håller nu på att integrera. Det 500 000 bredbandskunder. Och det här är viktigt för ni hörde att ni pratade om konsumentaffären tidigare. Det här är viktigt för oss för det vi fokuserar på är inte kanske mobilt bredband och tv i sig utan vi fokuserar på hela hushållet och det är en viktig del för att kunna ha ett bra erbjudande till alla våra hushåll. Ungefär hälften av alla hushåll i Sverige har minst en tjänst ifrån oss och över 1 miljon har nu 2 tjänster ifrån oss. Så det här är den viktigaste framgångsfaktorn för oss på konsumentmarknaden, att vi säljer mer till befintliga kunder. Och därmed får vi en högre lojalitet och en lägre churn som är väldigt positivt för de finanserna också naturligtvis.
Kan man lägga ner Telia och andra konventionella teleoperatörer nu när Elon Musk sköter allting ifrån rymden och satelliterna? Det tror jag inte vi ska vara oroliga för, men det är klart att vi tittar på Starlink som du pratar om nu eller satelliter generellt, och vi ser en framtid kanske där man kan kombinera. Om man tänker att du har kunden framför dig hela tiden och ser till att kunden alltid ska ha väldigt bra uppkoppling, och då kan man tänka sig att man kan kombinera mobil, fiber och satellit för att hela tiden se till att det finns en bra täckning. Så vi ser det här framåt, men det krävs mycket teknologi och mycket plats innan det kommer fungera. Så vi bevakar det och ser det. Men tänk på en tanke i Norden där vi opererar, där är 5G till fullt utbyggt. Det är väldigt bra, väldigt kostnadseffektivt. Priserna är väldigt låga om man jämför med andra marknader, både i Europa och i USA. Och bredband, fiber också till väldigt stor del utbyggt. Vi har lite kvar att bygga ut i Finland, annars är det väldigt mycket utbyggt. Så idag så är satellit mer ett komplement än en direkt substitut eller konkurrent till våra tjänster. Men såklart håller vi lite koll på att se hur utvecklas den här marknaden och på vilket sätt kan vi engagera oss i den här frågan. Jätteintressant. Vi pratar mycket om kostnadsinflation i en liksom AI-håsad, chipshungrig tid. Hur ser hårdvaruprisutvecklingen ut för er och kostnadsmässigt? Hur ligger ni till framåt? Ja, nej, men den är ju ganska dramatisk. Vi har fått stora prishöjningar och aviserat stora prishöjningar, så vi jobbar ju väldigt hårt med att mitigera dem och se till att vi hela tiden kan hålla våra kostnader i schack. Och så det jag ser så här långt att vi har lyckats hantera det. Vi förlänger serviceavtal, vi har massa andra saker för att just hålla nere kostnaderna på komponenter. Och för oss blir det ju att serverkostnaderna går upp exempelvis. Så vi har hanterat det på ett bra sätt. Jag tycker att vi har bra disciplin på våra operationella kostnader, och vi har också bra disciplin i vår capex, det vill säga våra investeringar. Vi ser till att vi investerar rätt, och i de investeringar vi gör så har vi bra avkastning. Så det tycker jag är viktiga frågor också. Ja, bra jobbat. Som belöning får du en fråga från marknaden. Ja, men en nära besläktad fråga då till det här med stigande hårdvarukostnader är att skälet till de här höga hårdvarukostnaderna är att alla satsar så mycket på AI. Och det ska ju istället sänka kostnaderna. Ser ni några effekter? Har ni lyckats använda AI-verktyg till att effektivisera någonting? Det finns lite olika perspektiv på AI då. Om vi pratar den frågan som du mest nu relaterar till, det i vår egen verksamhet. Och där kan vi säga att ja, vi har fått effekter på kundtjänstsidan där vi automatiserar mer av kundrelationerna på ett väldigt bra sätt. Vi ser att kundnöjdheten går upp, vilket är positivt. Vi använder också AI i vår verksamhet, hur vi monitorerar och övervakar våra nät exempelvis. Och det har vi gjort under en ganska lång tid. Samtidigt så har vi gått in i ett avtal med Brookfield och tillsammans med KTH så ska vi planen att bygga en AI-gigafactory i Sverige. Och det ska ju vara en nationell suveränitet på den, så vi vill kunna hjälpa kunderna att behålla datan och jobba med datakraft i Sverige. Så det här är ju en affärsmöjlighet för oss, precis som en affärsmöjlighet när vi säljer till datacenter, uppkopplingen upp till datacenter som är ganska hypat och byggs ganska många just nu. Så för oss är det många olika delar. Ser vi de stora effekterna på AI ännu? Nej, det ska jag säga, det har vi inte sett ännu. De besparingarna, de kostnadseffektiviteringarna som vi har gjort har mer handlat om hur vi har förbättrat vår verksamhet, hur vi förbättrar för våra kunder att vara kund hos oss, snarare än AI-verktyg. Så det tror jag vi kommer få se mer framåt än det som har levererat så här långt. Jätteintressanta resonemang. Ledsen att tiden rinner iväg. Patrik Kopparr, väldigt kul att ha dig med. Lycka till!